och välkomna till en ny vlogg. Alltså klockan är, vad är hon? Nu tappar mitt lägg. 05.32 och i 4 veckor så har vi gått upp den här tiden för att vi ska träna. Vi har anmält oss till Fightbox Bootcamp och det är så jävla roligt. Men det har liksom gått från att ha på sig vinterjacka till jeansjacka. Det känns som att vi har gjort det här länge nu. Tiden har gått så jävla fort. Och där skrattade måsarna åt mig. Alltså alltid efter en dusch. Skönaste som finns. Jag ska göra lite gröt till frukost tänkte jag. Och jag hade ingen så här golden milk krydda hemma. Så jag tänkte att man kunde göra egen. Så här gurkmeja. Ceylon kanel. Himalaya salt. Ingefära. Och sen vaniljpulver. Så har jag detta i gröten. Sen kör jag en steel cut oats. Tycker det är godare. Jag tycker det är en härligare konsistens. Kryddan sätter sig i flingorna liksom. Eller skummad havremjölk. Jag packar för att jag ska till Skåne. Jag har inte varit i Skåne sedan i julas och det är en katastrof. Så att jag tänkte att ni skulle få följa med mig hem till Skåne. Så kan vi hänga där. Here we go! Ska jag ringa en av mina närmsta vänner på FaceTime? Hallå gumman! Hur mår du? Jag mår bra! Hur mår du? Jag mår jättebra tack. Jag njuter av ensamlivet. Så, nu är jag redo för att åka hem. Äntligen framme i Skåne. Jag har liksom en privat chaufför som hämtar upp mig i en Fugix-bil. Hur bra? Skål. It's my sister from the same mister. Nu har jag kommit hem. Hem från hem helt enkelt. Och jag blev inskickad av toaletten för att mamma och syrran hade någon grej till mig. Vet inte varför. Men låt oss se. Okej. Okay. Fattar ingenting. De har så gömt det här. Du är bara... Mm. Alltså fy fan vad lyxigt. Jag har tydligen tagit examen. Fy fan vad gott. Vad är det för sås? Är det någon chili? Den? Mm. Det är majs. Wow. God kväll. Första kvällen i Skåne och jag fick en goodiebag med massa olika sheetmasks och rökelser. En bok, lite såhär försenad examenspresent av mamma och syrran. Jättemysigt och snällt faktiskt. Men jag känner att jag ska checka ut nu. Jag är väldigt trött. Jag har varit uppe sedan 10:05 i morse. Så att jag är väldigt glad att få ha en 1,80-säng för mig själv. Och ska ta en välbehövlig sovmorgon imorgon. Och dricka morgonkaffet vid vattnet eller i sängen. Decisions så att säga. Men hoppas att ni får en fin kväll. Och så ses vi imorgon. Godnatt. God morgon. Det här är liksom marken när man är ute och går. Alltså hur gott. Nu blir det en toast. Alltså toast!
Alltså, en toast, ett ägg, lite färska jordgubbar ifrån viken, tomaten som ligger precis ett litet stenkast härifrån. Alltså, det blir en vana i vår vlogg att du klappar katter. Vart då? Här har de liksom alla delikatesser man kan tänka sig. Dessa tycker jag är de absolut godaste passerade tomaterna. Eller pomodoro-tomaterna. San Marzano. Mm. Nu ska vi äta lite kycklingsallad. Alltså hur gott? Kycklingsallad. Kombucha. Ikväll blir det hamburgare och till det smashed potatoes. Alltså jag älskar smashed potatoes. Vi har massa recept på det på Fugix. Det kommer upp här. Din, din, din. Alltså riktigt, riktigt gott. Och så jävla enkelt att göra också. Mums. God morgon. Välkommen till en ny dag. Det är söndag och i övermorgon åker jag hem igen till Stockholm. Men jag tänkte att ni ska självklart få följa med resterande dagar också. Så vi ska börja med att göra en härlig smoothie och sen så ska vi in till stan för att jag ska möta upp Eva. Vi ska faktiskt nakenbada i havet. Nej, men vi ska kallbada på ett fantastiskt ställe som heter Pålsjö kallbadhus. Och vi älskar kallbad. Det låter som en sån riktig wannabe Petter Stordalen. Men alltså, hur nice är det inte att bara liksom grunda sig i vattnet? Snälla, vad fan har hänt med min fläta? Vad fint! Vi tar med oss våra favoritprodukter till Pålsjöbada, nämligen Under Your Skin. Och Evelina har provat Under Your Skins Hair Growth Kit i cirka 3 månader och jag i 2 månader. Och jag kan säga att det är ingenting vi ångrar, för det har gjort en sån stor skillnad på den dagliga hårvården. Allt ifrån tjockleken på håret, men också att slippa tvätta håret mer än en gång i veckan. Så ange koden FUGIX20 för 20% rabatt på ditt köp. Och mer information och länken hittar du i beskrivningen. Oh, hur skönt. Alltså det bästa som finns. Mm. Jag förstår verkligen varför du bor här. Ja, och varför jag gör det här en gång i veckan. Minst. Nu åker vi och handlar lite brunch. Oh, fy fan vad gott. Och myser till lite hemma. Kanske ett gott vin.